Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och jag lämnar ordet till Henrik Johansson. Varsågod. Tack så mycket, ordföranden. Hej Ingrid. Hej. Ser du och hör mig? Jajamän. Ja, vad bra. Jag tänkte ställa några frågor. Första frågan, är du nazist? Nej, det är jag verkligen inte. Jag är själva motsatsen till en nazist. Jag är en frihetsälskande demokrat som tycker att yttrandefrihet är det viktigaste vi har. Det finns inget sådant i nazismen. Har du uttryckt dig positivt om NMR, Nordiska motståndsrörelsen? Nej, det har jag verkligen inte. Men jag har därmed skrivit väldigt kritiskt om dem många gånger. Jag tog upp det här till exempel när du har skrivit att också NMR ska ha rätt att yttra sig. Har du lust att utveckla vad du menar med det? Ja, men alltså, för att en demokrati ska kunna upprätthålla så är det vissa saker som måste till. Och den viktigaste saken av alla är yttrandefrihet. För blir vi av med yttrandefriheten så kommer alla de andra rättigheterna också att försvinna. Och därför, i en demokrati med yttrandefrihet, så ska man inte förbjuda åsikter, utan man ska brotta ner dem med bättre argument. Så det ska inte tolkas som att du tycker de ska ha rätt att yttra sig för att hålla med det de säger? Nej, verkligen inte. I själva yttrandefrihetens själva inre själ, eller vad jag ska säga, det är ju just att vi måste tillåta de åsikter vi tycker mest illa om. Det är det yttrandefriheten går ut på. Om vi alla bara sa saker som alla höll med om, det är ingen yttrandefrihet. Och då blir det inga problem, liksom. Det är väl det en del tycker, att det vore bra om vi alla tyckte samma sak. Nazist eller nationalsocialist, är det någonting som du brukar bli kallad? Nej, det är det inte. Det är det inte, därför att de flesta människor vet och förstår att man kan inte kasta runt ordet nazist. Man kan inte kalla folk nazister utan att veta att de faktiskt är det. De som är med i NMR, de kan man ju kalla nazister. De vill ju helst bli kallade nationalsocialister, men det är väl kanske inte så viktigt. Men människor vet att nazist betyder någonting särskilt. Det betyder ett judehat som är så stort att man tycker att folkmordet var okej. Den här vänsterradikala skriften som Svanesidan åberopat, Expo, vet du om du har blivit kallad nazist där någon gång? Nej, inte vad jag vet. Jag har ju en sökning på mitt namn och ibland kommer det upp artiklar för Expo och skriver om mig då och då. Aldrig, de ringer aldrig mig och frågar vad jag tycker, utan de bestämmer vad jag tycker. Men jag tror faktiskt, ja, de har kallat mig högerextremist och att jag rör mig i rasistiska kretsar, rasideologiskt, allt vad det är de hittar på. Men nazist tror jag faktiskt aldrig att de har kallat mig. De här tweetsen som Anton Sauer skrev där han pratade om nazisten Ingrid Carlqvist, alltså att du hade samröre med NMR och förnekade förintelsen. Hur fick du kännedom om de här tweetsen? Ja, det fick jag ju via den här förtalsombudsmannen. Du frågade innan om det är någonting jag är van vid att bli kallad. Nej, det är det ju sannoliken inte. Men det är klart att det finns, att jag har varit på en del demonstrationer i Malmö inte minst, och då är det AFA-människor som vänsterextremister som står och gapar och skriker, och då kan man ju få höra nazist. Men det är ju liksom ingenting jag, alltså jag vet ju att de bara säger det för att skrämma mig och tysta mig och så det är väl ingenting som jag har tänkt att man någonsin skulle kunna stämma någon för. Sen är det en del anonyma konton på Twitter. Men när jag via förtalsombudsmannen fick kännedom att Centerpartiets gruppledare i Malmö kommunfullmäktige kallat mig nazist, inte bara en gång utan två gånger, då blev jag
Ja, kränkt är ett ord som jag inte gärna tar i min mun, men jag kände mig fullständigt förtalad. Det får finnas någon anständighetens gräns för vad en folkvald politiker vräker ur sig. Hur kände du dig? Du sa kränkt, men kan du berätta lite mer hur du kände dig? Kränkt, och hur mer kände du dig när du fick veta den här? Jag kände mig ledsen och förtvivlad. Jag menar, jag har i hela min journalistiska karriär varit en sån som har sprungit åt andra hållet. När hela flocken springer dit så går jag åt andra hållet och försöker ta reda på vad som finns där. Och på 90-talet skrev jag till exempel om fäder som hade blivit falskt anmälda för incest och olika sexövergrepp, och jag gjorde en stor artikel om detta, och då kallades jag pedofilvurmare när jag försvarade oskyldiga pappor. Förstår du? Så liksom, jag har fått vänja mig vid att sanningen, den som säger sanningen, blir inte älskad, utan tvärtom får man mycket, man blir ner med att man ska tryckas ner, för sanningen är uppenbarligen farlig. Betyder det att du inte blir ledsen längre av att bli kallad? Betyder det här att du inte blir ledsen av att kallas nazist? Ja, men säg så här. Om några anonyma Twitterkonton skriver dig, så jag svarar inte ens längre. För det är fullständigt meningslöst. De är ju inte intresserade av verkligheten och sanningen. Så det kan jag liksom... Men min gräns går när en folkvald politiker kallar mig nazist och tycker att han har rätt att göra det. Den här podden som har nämnts, har du lust att berätta lite om den? Ingrid och Maria, tänker du på det? Ja, precis. Ja, och Maria är ju en mycket nära vän till mig och dessutom en mångårig kollega. Vi har jobbat ihop på ganska många arbetsplatser, och vi bestämde oss då för drygt 5 år sedan att vi skulle starta en podd. Och vi gör nyhetsanalyser 2 gånger per vecka. Vi skriver inte så mycket artiklar längre, för de här poddarna tar så mycket tid. Och vi väljer ut nyheter som vi tycker är intressanta, så ger vi vår syn på dem. Och eftersom vi är journalister och har liksom lång erfarenhet, så kan vi också guida våra lyssnare i när de blir manipulerade och hur journalisterna manipulerar dem. När startar du den här podden? Ja, det var väl alltså 2017 eller 2018. Jag kommer inte riktigt ihåg det nu. Men jag har för mig att vi hade 5-årsjubileum förra året. Och då var det väl 2018 då. Ja. Försörjer du dig helt via den här podden, eller får du inkomster på något annat sätt? Ja, jag har faktiskt börjat att ta ut pension sedan ett par år tillbaka. Så det är det jag lever på. Plus att vi får in lite swish och så på podden. Den här Anton... du fick hjälp på dem. Visste du vem Anton Sauer var innan... Nej. Innan du såg de här tweeten? Nej, jag visste inte vem han var. Så att när jag blev uppmärksammad på den här tweeten och fick veta att han är Centerpartiets gruppledare i Malmö kommunfullmäktige, så blev jag chockad. Och sa att nej, det här, jag accepterar inte detta. Jag tycker vi stämmer. För det får finnas någon gräns alltså. Är det den person som du har haft kontakt med? Aldrig någonsin. Tack så mycket, Ingrid. Det var de enda frågorna som jag hade. Advokat Fernvall. Ja, tack. Hej Ingrid. Hej. Du, vi har ju åberopat en artikel från Expo, och jag förstår att du håller inte med om vilka slutsatser man kan dra av den artikeln. Men jag tänker att här kanske finns en del saker som vi ändå kan vara överens om. Stämmer det att du har arbetat på Kvällsposten Malmö, som det står i Expos artikel? Ja. Mm. Stämmer det också att du har arbetat för Aftonbladet? Ja. Mm. Var det som journalist, de här 2 arbetena, eller? Absolut. Ja. Reporter mest, ibland chefsuppdrag, men mest reporter. Okej. Har du haft andra anställningar som journalist på andra tidningar? Jag började på Nordvästra Skånes Tidningar en gång i tiden. Mm. Och gick sen till Kvällsposten. Och sen när jag flyttade på Kvällsposten 99 så frilansade jag.
Ibland för damtidningar, ibland för facktidskrifter, ibland för Aftonbladet. Mm. Okay. Stämmer det också som jag påstod, jag minns faktiskt inte om ditt ombud nämnde det, men stämmer det som jag påstod att du också har skrivit ett antal böcker? Ja. Mm. Och det här att du skulle ha varit vice ordförande i Publicistklubbens södra avdelning, är det riktigt? Ja, det var väl ett år. Ja. Får jag foga in en sak här? Ja, visst. Ja, alltså Publicistklubben Malmö är en väldigt liten förening om man jämför med Stockholm. Så att när folk hör Publicistklubben så tänker de liksom folk med hundratals medlemmar. Det var kanske 30-40 på våra möten. Mm. Och hur är det med den här Dispatch International då? Har du skrivit för den? Jag var med och startade den. Jag startade den. Och sen fick vi lägga ner den för att de försökte skjuta min medchefredaktör. Mm. Och Svegot? Ja, Svegot var med och startade när vi drog igång det fria Sverige. Mm. Men jag var ju inte med där med knappt ett år, tror jag det var. Nej, men det fria Sverige har också varit med i, om jag förstår det rätt. Ja. Mm. Och jag har ju lite grann redogjort för din aktivitet på Twitter. Mm. Är det en riktig beskrivning som jag har gett att du är ganska aktiv på det forumet? Ja, jag är rätt aktiv. Mm. Men det går i perioder. Men du tänker nu bara rent generellt. Generellt. Tänker inte på de här tweetarna. Nej. Som du tog upp. Generellt. Mm. Det stämmer. Ja. Mm. Och vad är det för typ av diskussioner du driver där då? Ja, då kan vi säga det är inte den typen av diskussioner på de tweetarna som du tog upp. För att det är nog, jag tror att om man söker på Twitter mitt namn och det här med Auschwitz så är det nog alla man får upp. Du har valt att lägga dem på ett papper så det ser ut som att det är det jag ägnar mig åt på Twitter, typ 90% av tiden. Jag skulle säga att de här inläggen här, det är kanske en promilles promille av alla inlägg jag har gjort på Twitter. Mm. Jag pratar oftast om svensk politik, olika inrikespolitiska händelser, kommenterar dem. Men även ibland USA och inte minst Israel nu efter det här fruktansvärda terrordådet. Och sen har vi ju sett ditt, du har ju själv lämnat in ett par debattartiklar som du har författat. Sydsvenskan och på andra platser. Brukar du skriva debattartiklar? Tänker du på den här Vita Rosen svarar Sydsvenskan? Min fråga är, brukar du skriva debattartiklar? Nej, det brukar jag inte. Jag brukar skriva artiklar. Men det är klart att eftersom Sydsvenskan hade skrivit en väldigt ful artikel om det här mötet som vi hade, Tryckfrihetssällskapet, så där hon hänvisade till Vita Rosen, och jag kände till saker om Vita Rosen som motsade allt det som Sydsvenskans reporter hade skrivit, så bad jag att få skriva ett genmäle. Det fick jag inte, utan jag publicerade det i vår egen tidning Dispatch International. Okej. Du nämner att du brukar inte kallas nazist. Nej. Händer det att du gör det? Ja, som jag sa i förhöret innan, det har hänt på olika demonstrationer, så står vänsterextremister, AFA-människor och skanderar. Och sen en del oftast anonyma konton på Twitter, men kanske även folk som står med sitt namn men som är liksom inte värda att tas på allvar. Får jag säga en sak till? Att inte vara nazist och att bli kallad nazist, det är någonting som gör väldigt, väldigt ont. Mm. Så för att stå ut så förhärdar man sig lite. Och så liksom helt anonyma människor som kallar mig nazist, det är ingen vanligt förekommande sak, vill jag säga. Men de bryr jag mig inte om. Jag tänker på det här inlägget som du har gjort. Jag tror det är Facebook. Du har själv åberopat det i jaktbilaga 52. Där du skriver att en del tror att jag har sympatier för NMR. Händer det att folk tror att du har sådana sympatier? Mm. Jag vet inte om du ser det eller om jo, jag fick upp det här nu. Jo, nej men alltså det är ju på Twitter och
kanske framförallt Facebook, det här är rätt många år sedan, när jag just hävdade att yttrandefriheten måste gälla alla, även nazister. Ja, jag förstår. Och försökte förklara det. Min fråga var, händer det att folk tror att du har sympatier för NMR? Ja, därför att vissa människor kan inte förstå att man kan hävda nazisters rätt till yttrandefrihet utan att själv vara nazist. Okej, så det händer att det misstas för att du då sympatiserar med NMR? Dumma människor kan dra den slutsatsen. Okej, då förstår jag. Nu sitter vi ju här idag för du har stämt Anton. Har du stämt någon annan person för att ha kallat dig nazist tidigare? Ja, det var ett fall också som avgörs i Stockholms tingsrätt. Jag tänkte också på den här artikeln som du själv var inne på, Vita Rosen. Mm. Aktiebolag 56, du vet vilken jag syftar på. Jag vet inte om... Har du den framför dig eller ska jag lägga upp den? Jag har den framför mig. Har den framför dig. Där skriver du ju på sidan 2 i den artikeln, längst ner i andra stycket, att inom loppet av några årtionden byta ut stora delar av Sveriges befolkning och förvandla det land man har satt att förvalta från ett tryggt och välmående samhälle till världens näst värsta våldtäktsland, trots att sannolikt allt mänskligt förstånd. Hur tänker du dig att en sån skrivelse ska uppfattas? Jag tänker att man ska uppfatta det precis som det står, att om man jämför det som Hitler gjorde och med dagens moderatstyrda Sverige, så ni förstår att det här var ju under Reinfeldt-tiden, så finns det likheter, även om det naturligtvis är, som jag säger, en halsbrytande jämförelse. Men nedmonteringen av demokratin, förföljelsen av oliktänkande och ett samhällsexperiment av aldrig skådat slag, att byta ut stora delar av Sveriges befolkning och förvalta det land man är satt att förvalta från ett tryggt och välmående samhälle till världens näst värsta våldtäktsland, trots att sannolikt allt mänskligt förstånd. Ja! Det gör det ju. Pågår ett folkutbyte? Ja, det är väl så att vad man menar med folkutbyte, det är ju om man byter ut, om vi säger till exempel att vi har Nigeria, så bor det nigerianer där, och om det då flyttar in väldigt många japaner, då kan man ju säga att då har de blivit utbytta. Nigerianerna blir så småningom utbyta för att japanerna förökar sig väldigt mycket mer, de får massor med barn och de tränger undan nigerianerna. Då är ju det ett folkutbyte. Sen finns det vissa som säger, nej, det är det ju inte, för att japanerna har ju nu blivit nigerianer. Så därmed är det inget folkutbyte. Men jag tror du förstår vad jag menar, va? Jag ska också ställa en fråga kring den här andra artikeln som väl kommer från just Svegot, aktbilaga 54. Den som handlar om Annie Lööfs tal i Almedalen. Du vet vilken jag syftar på. Om vi tittar på sidan 2 allra, eller förlåt, sidan 3. I mitten på den sidan så finns det ett stycke. Du har den framför dig? Ja. Det är väl näst sista stycket faktiskt. Det börjar med, i Sverige bor det cirka 20 000 judar. Ser du vilket jag syftar på? Där du skriver, däremot bryr sig ingen i mainstream-medierna om hur de hundratusentals svenska kvinnor som är livrädda för att bli gruppvåldtagna av muslimer, ingen uppmärksammar att svenska folket håller på att bli en minoritet i vårt eget land. Håller svenska folket på att bli en minoritet i eget land? Ja, det finns ju massor av studier på det som visar att om vi fortsätter invandring i den takt som den har varit de senaste decennierna, så kommer svenska att bli i minoritet. Vissa säger vid 2060, andra lägger det lite längre fram. Mm. Nu har du lagt ut texten här ganska mycket kring de här artiklarna som jag har läst upp. Är det den här typen av frågor du debatterar på Twitter och i andra sammanhang? Är det den här typen av åsikter? Det är en del av det jag debatterar, ja. Ja. Kan du ha någon förståelse för att någon tycker att det är högerextrema åsikter? Nej, det kan jag faktiskt inte. Jag tycker att det är konservativt. Att vilja att alla världens folk ska få ha kvar sitt land, det tycker jag är bara konservativt och klokt. Mänskligt. Mm. Tack, då är jag nöjd där.
Tack så mycket. Något ytterligare? Inte från min del. Tack så mycket. Då är förhöret avslutat. Och jag lämnar ordet till ditt ombud. Varsågod. Tack. Ja, Anton, jag gav ju tidigare här idag en mycket kort biografi över dig och dina politiska uppdrag. Var det en riktig bild eller någonting du vill tillägga här? Nej, det är väl en helt korrekt bild. Jag kan väl då säga att vid tiden av tweeten så var jag inte alls folkvald, utan jag var medlemsvald eftersom att jag då bara satt i kyrkofullmäktige i Malmö stad. Och det är inte ett allmänt val utan ett medlemsval. Mm. Bra, det var egentligen min nästa fråga, hur det ser ut 2018, men då har du besvarat den redan. Och jag har ju också berättat att du har använt Twitter sedan 2016, är det korrekt? Det är helt rätt. Mm. Och hur använder du Twitter och hur har du använt Twitter om vi framför allt fokuserar på tiden fram till 2018, slutet av 2018? Jag använder Twitter för att föra viss debatt. Jag använder Twitter relativt sporadiskt, men för att någonstans nå ut och liksom driva vissa politiska frågor. Mm. Och vi har ju sett att maj 2023 hade du någonstans strax under 2000 följare på Twitter. Har du någon aning om hur det såg ut december 2018? Nej, det har jag inte. Men det här var ju också inte en period där jag hade särskilt mycket uppdrag. Jag ska ju för sig, förlåt, december 2018, eftersom att jag har sanningsförsäkran, så insåg jag att jag hade faktiskt precis valts in i fullmäktige, men vi började tjänstgöra med alla uppdrag 2019. Men eftersom att det är under sanningsförsäkran så är det väl korrekt att återge det. Förlåt frågan igen. Ja, min fråga var egentligen, har du någon uppfattning om hur många följare du har? Ja, nej, ingen alls. Men det här var då i en väldigt tidig period egentligen av mitt twittrande. Även om jag hade twittrat i 2 år så ska man säga att jag hade inga roller då som gjorde att jag hade ett särskilt stort följarantal. Ja. Så att betydligt färre. Nu ligger ju de här händelserna tillbaka i tiden och det är svårt då kanske att uttala sig om vad du visste för 4 år sedan. Men när du skrev den här tweeten, vad hade du för kunskap om Ingrid Carlqvist, vem hon var och vad hon stod politiskt? Ingrid Carlqvist är ju, vad som har sagts här tidigare, en person som i alla fall här nere är relativt känd. Jag har ju ingen relation till Ingrid Carlqvist överhuvudtaget, har aldrig träffat henne tidigare. Utan det jag har sett och hört, det är bland annat de tweetsen som vi har visat upp här, där hon har gett uttryck för den typen av åsikter. Hon har vid flertalet tillfällen då, exempelvis som den här ena tweeten som vi har bifogat, skrivit att judarna hade förklarat krig mot Tyskland. Och det är den typen av åsikter som jag i alla fall är av uppfattningen att Ingrid Carlqvist fick mest spridning för vid tiden. Och hon har då också varit ett känt ansikte. Även om hon här försöker redogöra för att Publicistklubben Syd är en väldigt liten avdelning, så är det ändå för de som träffar folk i de kretsarna ändå ett uppdrag som är värt namnet. Nu ligger det här långt tillbaka i tiden som sagt, men enligt din uppfattning 2018, vad hade Inger Carlqvist för ställning på Twitter? Hur uppfattades hon av användarna där? Ingrid Carlqvist har väl varit en framträdande person på Twitter under väldigt lång tid. Speciellt en person som får väldigt mycket spridning, en person som syns väldigt mycket. Som person som jag i alla fall uppfattar som någonting av en offentlig person i den debatten som förs, eftersom att hon får väldigt mycket spridning. Mm. Har du, och då tänker jag framför allt fram till december 2018, har du tidigare hört, sett eller hört talas om att någon skulle ha kallat Ingrid Carlqvist för nazist? Ja, det har ju diskuterats flertalet gånger tidigare och hon har benämnt som sådan. Det vet jag bland annat efter att hon satt i en podcast med då Daniel Konrad Frändelöv som gav uttryck, han i det här avsnittet säger Hell Seger, som ett väldigt känt uttryck från vissa rörelser, så är ju problemet att även där har det ju diskuterats tidigare i den offentliga debatten varför sånt görs uttryck för. Så att det här är ju någonting som man har hört flera gånger. Mm. Och det här med att hon skulle ha samröre med NMR, var kommer den uppgiften ifrån? Alltså det är ju att
hon har samråd. Jag säger ju inte, jag vet ju inte om Ingrid har haft ett medlemskap eller någonting sånt. Jag känner ju som sagt inte Ingrid, men där hon bland annat satt i podcasten med Daniel Konrad Frändelöv och säger att hon skulle kunna tänka sig att samarbeta med NMR för att bekämpa islam. Och att hon då var med i samma organisation som det Fria Sverige, som en viss Magnus, jag tror inte jag ska uppge efternamn, som har varit en framträdande talesperson för Nordiska motståndsrörelsen. Och också har haft, han har en tatuering som jag kanske inte behöver återge exakt hur den ser ut, men som innehåller en symbol som inte i dagligt sammanhang brukar anses vara passande. Så har jag ju liksom sett henne i de områdena, men jag känner inte Ingrid och kan inte återge om hon har haft någon typ av medlemskap eller inte. Nej. Jag har aldrig varit min avsikt. Nej. Och de här organisationerna och tidskrifterna som jag pratat om, Det Fria Sverige, Svegot, Dispatch International, har du någon hade du 2018 någon kunskap om vad det var fråga om för organisationer och tidningar? Det är ju frågor eller organisationer som länge har stått i alla fall i offentliga medier, de större mediernas ljus, som organisationer som väl kanske har en tveksam agenda eller som sprider högerextrema budskap. Mm. Kände du då i december 2018 till att Ingrid Carlqvist hade varit med i de här organisationerna och skrivit för de här? Ett par av dem. Ja, okej. Okay. Om vi då ska gå in på den här aktuella tweeten, diskussionen med Luai, vad handlade den om egentligen? Den handlade om då att Luai gav sig efter den muslimska gruppen i Sverige först och främst. Och där uppstod en diskussion mellan honom och mig om hur man värderar frihet och hur man rent så här, som person ser på frihetsansvaret i Sverige. Mm. Och hur kom Ingrid Carlqvist in i den tråden så att säga? Hur kom hennes namn in? Hon kom ju in som, hon var ju en känd person som då Luai Ahmed rörde sig med. Som jag också, när man har sett vilka liksom, så här, kretsar olika personer rör sig, så tycker jag det kan vara viktigt att påvisa att de kretsarna jag rör mig i är människor som främst förespråkar olika typer av frihet. Medan Luai då umgås en del med Ingrid Carlqvist, eller i alla fall umgicks, om jag ska ge det rätt tempusform. Mm. Och vi har ju sett i skrift, du har ju skrivit att Ingrid Carlqvist är nazist. Vad menar du när du säger att Ingrid Carlqvist är nazist? Alltså så här, utifrån den uppfattning jag har fått av det jag har sett i alltså offentliga sammanhang, så i modernt prat så pratar man ju om begreppet nazism. Alltså det kan ju vara allt från förintelseförnekande till att ge uttryck för extrema åsikter, till att ge sig på utsatta minoriteter och grupper. Så i vardagligt tal så skulle det kunna handla om allt från både judar och muslimer. Och det är väl därför jag såg att det begreppet passade. Mm. Men var din avsikt, var det så att säga en beskrivning av Ingrid Carlqvist, eller var det ett påstående om att hon skulle vara medlem i någon organisation? Nej, det var ju det är högst min uppfattning av henne då. Som sagt, jag känner inte Carlqvist och har inte någon aning eller skulle kunna beskriva om hon var medlem i någon organisation vid den tidpunkten. Ja. Har du haft som syfte att förtala Ingrid Carlqvist genom att skriva de här inläggen? Nej, det har inte varit min avsikt. Nej. Vad har varit din avsikt? Min avsikt har varit, det har varit en offentlig debatt med Luai Ahmed och att då argumentera där i, som jag framlade tidigare, och med hur jag tänkte när jag gjorde det. Mm. Och sen ska jag bara avslutningsvis fråga dig, Anton, kanske en fråga med processuell karaktär, men du har ju, Ingrid Carlqvist valde ju att återkalla sin talan i det här målet, men du har ju ändå bett om att få en prövning. Mm. Varför har du gjort det? För att Ingrid Carlqvist hade efter att vi fick reda på detta gått till media och sagt att hon avsåg att lämna in en ny ansökan, en stämningsansökan mot mig, där hon då skulle begära ett mindre belopp. Och det här är ju då en del i, eller uppfattar jag i alla fall som en del i flera stämningar där man stämmer meningsmotståndare för att de inte ska våga yttra sig om människor. Och jag vill inte bidra till att man skulle kunna
fortsätta använda tingsrätten för att lämna in småmål där det inte riskerade att kosta en själv någonting, utan då tyckte jag att det var bättre att vi fick ett ordentligt avslut på den här processen utifrån det som redan var startat, istället för att vi skulle behöva lägga mer tid på att underhålla, ursäkta uttrycket, en viss medial cirkus som uppstod kring detta. Tack Anton, då är jag nöjd. Okej, då ska vi höra om det finns några frågor från Henrik Johansson. Ett par stycken, ordföranden. Hej Anton, jag heter Henrik. Hör du mig och ser du mig? Jag hör dig, hej Henrik. Hej. Till att börja med, bara kolla av, de här yttrandena som jag har lämnat in från svarande sidan, jag vill bara stämma av, har du fått möjlighet att läsa igenom dem så att du vet vad som står i dem och sådär? Jag har läst igenom alla papperna som vi har tittat igenom. Sen kan det vara bra om, det är ju väldigt mycket papper som har lämnats in, så att, är det någonting du refererar till så får du jättegärna plocka upp det så jag ser det framför mig. Absolut. Men du har läst dem i förväg, skrivelsen i alla fall, och kunnat konstatera att utifrån din uppfattning så är det som står där korrekt. Du får gärna omformulera frågan. Har du fått, innan ditt ombud har lämnat in yttrandena i målet, har du fått möjlighet att läsa dem tidigare och kontrollera att det som står där korrekt? Jag har tittat igenom allting, jag har fått dem från mitt ombud, ja. Tack. Jag visade ju aktbolaget 49 utskrift från den här Twitter-tråden. Är det du som har skrivit de här tre tweetsen? Om du menar den första bilden du visade tidigare där jag diskuterar med Luai Ahmed, så är det jag som har skrivit dem, ja. Alla tre inlägg? Ja. Alla tre som står under mitt namn. Ja. En enkel ja- nej-fråga bara kort. Är Ingrid nazist? Det är den uppfattningen jag hade vid tiden och som då är det som diskuteras. Okej, så din uppfattning när du skrev att Ingrid var nazist, det var att hon också var en nazist? Ja. Ja. Och när du menar nazist, menar du då att hon är en person som sympatiserar med nationalsocialismen? Jag menar att hon är en person som, jag uppfattar i alla fall, hyser flera av de åsikterna som i modernt tal kan komma att hamna under epitetet nazist. Jag tar frågan igen. Ja eller nej. När du skrev att Ingrid var nazist, var begreppet då avsett som att hon var en nationalsocialist? Begreppet nazist används ju ofta bredare än begreppet nationalsocialist. Och därför, speciellt i moderntal, och därför tycker jag också att det är viktigt för rätten att göra en viss distinktion mellan hur de används. Eftersom att nationalsocialismen kan ha en bredare historisk konnotation, medan nazismen som begrepp har använts både under tiden men även senare i mycket strängare utsträckning. Och det är inte min uppfattning att rätten kräver att jag bara svarar ja eller nej. Absolut inte. Du får gärna utveckla. Men jag ställer i alla fall frågan igen, för jag tyckte inte riktigt jag fick svar. När du skrev nazism, menade du nationalsocialist? Jag använder egentligen främst begreppet nazist, och det är för att jag tycker att det är en bredare term som ofta bättre beskriver det. Att använda begreppet nationalsocialist är att använda ett begrepp som vissa rörelser gärna vill att man använder om sig själv istället, medan begreppet nazist både är bredare och används på ett för avsändare bättre sätt. Men återigen, kan du inte bara svara på frågan Anton? När du skrev nazist, menade du att Ingrid är nationalsocialist? Jag menade utifrån den uppfattning jag hade att Ingrid var nazist, vilket var det jag skrev. Jag tror inte att du kommer längre med de här frågorna, för att du, det svaret som du får väl argumentera nämns kring det, men det svaret som har kommit, John, kan du ta in mig en bild? Jag går vidare. I ditt första yttrande, hör du mig fortfarande Anton? Jag hör dig fortfarande, jag ser dig. Ja. I ditt första yttrande, nämligen från den 2 maj 2023, det finns i aktbilaga 6, har du det framför dig om du vill titta på det? Jag har det inte framför mig. Ska jag ta upp det? Väldigt gärna. Jag kan inte bara sitta så nära. Ser du yttrandet eller din skrivelse nu?
Ja. Där skriver du på sidan 2 i tredje stycket, där skriver du ju nationalsocialism som beskrivs här ovan är bara en längre utskrivning av begreppet nazism. Mm. Så i ditt första yttrande så framhöll du ju själv att nazist och nationalsocialist betyder samma sak. Och du hävdar ju att det är viktigt att få peka på ideologiska skillnader. I stycket där under så skrev du sista meningen att i det politiska samhället är det viktigt att visa på kontraster och skillnader utifrån debattörers olika ideologiska inriktningar. Så att du skriver ju här att nazist och nationalsocialist betyder samma sak och att det handlar om ideologiska inriktningar. Varför skrev du så här? Alla labradorer är hundar, men inte alla hundar är labradorer. Att ett begrepp är liktydigt eller att ett begrepp har kommit att användas som en förkortning av ett annat begrepp betyder inte att det förkortade begreppet inte kan ha flera innebörder och också fler, mer innehåll. Men du bifogar ju till och med en utskrift från Nationalencyklopedin för att styrka att nazism och nationalsocialism är samma sak. Den finns i aktbilaga 9 på sidan 5. Jag kan ta fram den så vi kan titta på den också. Är det du som har åberopat det här? Jag ser det inte framför mig än där. Ja, det är jag som har åberopat detta bland annat. Varför gjorde du det? Det verkar ju konstigt att du ägnar så här mycket tid åt att förklara att nazist och nationalsocialist betyder samma sak och hur viktigt det är att kunna peka på ideologiska skillnader om det inte har med din tweet att göra, så att säga. Hur förklarar du detta? Nu vill jag bara förtydliga så att det inte blir något missförstånd, utan att det kom ju i samband med det här att då man hade uttryckt att man skulle kunna tänka sig att samarbeta med NMR för att bekämpa islam, och där är ju som jag också bifogade att den organisationen beskriver ju sig som nationalsocialistiskt, vilket kan förkorta sin nazism. Men också för att det ska vara tydligt för rätten att begreppet nazism är ju också har en viss typ av bredare definition. Och därför tycker jag också att det är viktigt när man gör framställan här att jag också förtydligar det. Men du blir stämd för att du har kallat Ingrid för nazist. Mm. Och du svarar då att nazist är en förkortning av nationalsocialist. Du åberopar bevis för att det betyder samma sak. Och du skrev att det är viktigt att få peka på ideologiska skillnader. Varför skrev du på det här sättet om avsikten med din tweet inte var att peka ut Ingrid som ideologisk nationalsocialist? Jag pekade ut, så jag var av uppfattningen att hon då hyste nazistiska åsikter. Att jag säger att det begreppet kan vara bredare betyder inte att det är smalare. Tack så mycket, Anton. Jag hade inga fler frågor. Nej, tack. Något Nej, tack. Nej. Då är företag.